Jag skulle säga att det var värt en liten applåd. Efter 3 års renovering så pågår just nu de sista förberedelserna inför invigningskonserten imorgon, där bland annat kungen och drottningen kommer att vara med. Ja, men det är lite kungligt redan nu, för på plats finns ju vår egen Maria Forsblom. God morgon! God morgon, Anders och Tilde. Ja, jag är i kungasalen och på de här 2 stolarna så kommer kungen och drottningen sitta imorgon. Och hör ni? Lite ljuv musik. Det är Staffan Scheja som spelar, en av våra främsta klassiska pianister. Också ställföreträdande rektor här på Kungliga Musikhögskolan. Och som faktiskt också började sin musikaliska utbildning här för, ja, när han var 15 år. Så det är väl 1 eller 2 år sedan. God morgon, Staffan! God morgon. Hej, vad fint det var! Tack! Du, imorgon kommer bland andra kungaparet. Hur känner ni er inför invigningskonserten? Nej, vi är spända och fulla av förväntan. Äntligen har vi fått ett fantastiskt hus som är värdigt våra studenter. Vi har väntat länge på det här. Ja, för att alltså, Kungliga Musikhögskolan är ju 240 år och nu skriver ni på hemsidan att det även är världens modernaste musikhögskola. Ja. Vad är det som är det modernaste? Nej, men vi bevarar ju förstås den traditionella västländska konstmusiken som en stor del av vårt arbete. Men vi blickar framåt in i framtiden. Vad händer med musiklivet runt om i världen? Och vi har skapat infrastruktur här nu i skolan för att möta de här kraven på den nya musiken, ny elektronik, ny teknik, nya akustiker och så vidare. Så det är ett fantastiskt hus. Mm. Ett stort laboratorium för musikstudenterna. Ja, vi var runt och filmade lite tidigare i morse, för ni har ju, jag måste läsa innantill här, 200 övningsrum, 6 kontrollrum, 3 inspelningsstudios och 5 konsertsalar. Mm. Väldigt härligt, men ja. Det har ju kostat också runt 900 miljoner kronor. Ja. Mycket skattepengar. Varför är det värt det? Musik är en viktig stor industri i Sverige idag. Vi ligger långt fram globalt sett när det gäller upphovsrättigheter. Våra musiker runt om i världen är väldigt, väldigt framgångsrika. Det är big business helt enkelt. Mm. Och vi har skapat ett centrum här som vi ska verkligen vara ett internationellt centrum också för musik, musikutbildning och forskning alldeles. Alla dess möjligheter. Mm. Hur tror ni att det kommer, för att som du säger, Sverige är ju redan nu ett väldigt stort musikexportland. Mm. Hur kommer det här förbättra det? Nej, men det är en hel kedja. Vi tar in de bästa studenterna som finns i Sverige. De får möjligheter här att utveckla sin konst och sina idéer. Vi sätter stort fokus på musiklärarutbildning också, för hela den näringskedjan måste fungera. Från småskolan, via kulturskolan och så vidare. Mm. Men du, kungen är ju väldigt musikintresserad. Han kommer inte bara imorgon, han har även skänkt hela sin 70-årspresent. Ja, delar av hans 70-årspresent gick hit. Ja. Det stämmer det. Och därför har vi döpt den här salen till kungasalen. Det var till och med han till som ville det, va? Ja, det ville han. Ja. Det var ju snällt att ni fixade det till honom då. Mm. Kan du inte bjuda oss på en liten till trudelutt? Det ska jag göra. Jag säger till Anders att vi kommer komma tillbaka hit ungefär 8:20. Och då kommer vi få se en till sån här toppmodern musikstudio. Och jag kan säga så här att superduper mega surround system är bara förnamnet. Tack så mycket, Staffan, och lycka till imorgon. Tack så mycket. Ett stort laboratorium för musikstudenter. Jag tyckte det var så fint uttryckt av Staffan Scheja. Mm, spela en till trudelutt tyckte jag var finast, som Maria sa. Lite, hörrni, mycket